Tjenare och hjärtligt välkommen så är jag tillbaka. Ja, la ut en short där för ett tag sedan om att jag var på sjukhuset. Jag fick åka tillbaka till sjukhuset. Nu ska vi se. Nu ska jag tänka lite. Onsdag natt. Då drog det igång. Nu fick jag då gallstensanfall så jag fick åka in till akuten lite haffligt och paffligt på natten. Kommer in och så sa de nej men det är bara typ åka hem och så hoppas på att den där sten som ramlar ur, säger de. Men jag har inte, vad ska man säga, jag har inte fått ut en diamant riktigt än om man säger så då, utan jag var hemma från jobbet torsdagen, fredagen, för jag var riktigt öm i magen och jag var inte pigg alltså för 5 öre. Så fick jag en ny attack på lördagen. Den var lite mildare bara, typ runt 8 i smärta. Och så tänkte jag, så fick jag lite tabletter och sådär man skulle använda för att få ner smärtan. Och så tog jag det och så var hemma söndag. Sen på måndag och tisdag så låg det liksom och ömma hela tiden. Så jag tänkte, men jag måste kolla upp det här. Och så då fixade jag då sånt här läkarintyg som är eller de behöver ju ha det, säger de, efter 7 dagar. Och så hade jag då råkat pinka typ lite porterfärgat. Och då skickade jag liksom som en varningssignal då ner till vårdcentralen och så skickade jag in mig direkt till akuten då på tisdagen var det. Nej, eller hur var det? Tisdagen tror jag det var. Tisdag eller onsdag. Jag kommer inte ihåg riktigt. Det är ju då som sagt det är lördag då. Fredag igår. Torsdag. Nu ska vi se. Onsdag. Ja, tisdag. Onsdag. Torsdag. Ja, precis. Tisdag. Tisdag eftermiddag kommer ner till vårdcentralen och så drar det igång och så in till akuten och blir sittande där i ett antal timmar. Fick gå in på sån här skiktröntgen och så hittade de ju en sten som låg då i gallgången. Och så blev det då operation, men jag fick ju söva där över natt och sen på morgonen så visste det inte om det blev en operation och så fick jag ligga där och vänta och till slut så blev operation på onsdag eftermiddag. Och så torsdagen då fick jag ligga över till och så kom jag hem på torsdag lunch. Och nu är det då lördag, torsdag, fredag, lördag. Det är för 2 dagar sedan. Jag känner mig rätt så pigg faktiskt, men jag är lite trött och hängig och dåsig med att gå på lite konstiga tabletter och sådär. Jag tänkte bara så att ni vet om det. Så att, det har varit en litet äventyr denna veckan, om man säger så. Så jag tänkte, jag gör inga häftiga grejer, utan jag tänkte jag ville bara gå ut, prata lite med er och sen tänkte jag så bara plocka undan lite på min bänk. För det ser ut som kriget här verkligen. Jag ska bara gå och städa lite idag. Plocka undan lite för att förbereda inför nästa. Så fort man blir lite piggare. Det står en spann olja här på golvet som inte har någon användning för. Och det är inte mitt. Det är inte jag som har ställt den där. Men jag tänkte, när man ändå så låg på sjukhuset så fick jag hem lite leveranser. Det var lite kul. Jag har en mössa på mig. Fast det blev inte riktigt som jag hade tänkt. Det blev väldigt stort tryck. Och det var inte tanken. Så jag sa kolla igen. Så jag ska göra ett nytt prov. Så får vi se. Men jag fick hem såna här också. Riktigt fräna pennor. Jag har ett gäng. Jag tänkte jag skulle då. För det är ju så. Alltså när man har YouTube-kanalen. Den är inte billig. Om man säger så. Den är inte billig. Man försöker liksom hitta saker och grejer med hela tiden och fylla ut med. Och då måste man ju handla och man måste köpa grejer för att man ska kunna fortsätta och jobba. Men det är inte så lätt faktiskt. Och sen, just det är många som har frågat om den här 67an också som jag har. Om den är såld. Nej, det är den inte. För tydligen så vågar inte folk betala 35 000 för en bil som är besiktad och klar ut och åka. Bara för att kanske det är lite en annan färg på den. Färgen kan man ju faktiskt sätta själv om man vill.
Men då bestämde jag mig så här, nej, men vill inte folk betala det? Nej, då får jag lackan då. Så då bad jag faktiskt min samboson här i veckan att han har fått stått och slipat bilen. Så nu har han slipat bilen ute faktiskt. Har han gjort. Så att nu håller vi på att slipa ner den igen. Jag håller på, vi har tagit huven, sidor, dörrar. Slipat upp i bak. Jag har svetsat. Det gjorde jag faktiskt innan jag blev sjuk. Jag gjorde det, jag tror det var helgen innan. Då svetsade jag upp den kanten här. Gjorde det klart på bägge sidor. Och så har han slipat bort det här. För det var ju så när jag lackade det här gråa. Det var ju en enkomponentsfärg. Men det kan man ju inte ha om man lägger en tvåkomponents uppe på. Då kommer den bara flyta bort. Så han har slipat det ner då till det här svarta istället då. Men det finns lite såna här småfläckar kvar som så vi går över. Och jag tänkte att jag skulle gå och så bara spackla. Det kan jag ju, det orkar jag ju. Då kan jag bara lägga på lite spackel. Och så får han slipa färdigt sen. Och då ska han köra med långfil sen då över hela. Så vi har kört med 120 nu. Och så ska vi gå på med 320. Och så blir det ett 800 papper sen då. Och sen lägger vi grund. Och så slänger vi på färg då. Och sen är det med färgen. Ja, den ska egentligen vara mossgrön. Original så ska han vara mossgrön. Den här. Men sen är det så här, jag har en baktanke på det här. I min dotters bil, den är körsbärsröd. Jag behöver ha färg till den nämligen. Till den körsbärsröda. Till hennes bil. Och jag letar ju då efter en skärm till i plåt. Jag kommer inte ihåg vilken sida. Men det är en skärm jag letar till. Och då tänkte jag så här att köper jag då körsbärsröd till den här, då kan jag lacka de två skärmarna sen också. Då har jag färg till det. Eftersom som sagt, det är inte gratis att ha YouTube-kanal och jobba med och hålla liv i kanalen så att säga. Utan det kostar ju en del. Men ja, så jag lackar bilen. Vi gör en körsbärsröd. Och så ska jag försöka att hitta ett ryggstöd i bak. För det ryggstöd som sitter i på överkant är väldigt dåligt. Det är därför jag har satt en överdragsklädsel. Det var den enda anledningen till att jag gjorde det faktiskt. Sen så jag tänkte vi skulle försöka få den här lackad då så fort som möjligt. Så att jag kan släppa den här. Så kör runt den på baksidan så får han stå där. Sen har jag ju massor med idéer. Jag skulle vilja haft in en Amazon till just nu känner jag. Jag skulle vilja testa olika saker. Jag skulle vilja byta ut de här hålen. Skulle jag vilja stänga till. Och så göra en LED-list i den fasen här egentligen. Som pendlar så här i gult. Och så har man då positionsljuset i lampan. Det hade varit lite tufft tycker jag. Ja, nej men det är lite idéer. Och sen har det har hänt lite i alla fall. Jag fick mitt gamla föräldrarhem. Det ligger ju bara 3 kilometer bort här. De hade sålt det stället. Och jag bad dem faktiskt att om de kunde kolla upp lite saker åt mig. För det var min far sålde det stället till dem. Och då frågade om det fanns något kvar efter min släkt. Och då kom han förbi med en låda till mig. Och här i ligger det massor med godis. Det är alltså olika sorters tumskruv. Av alla dess former. Försänkta i mässing och såna här saker. Så det här är en jättefin låda. Sen ligger det lite mer grejer i botten här. Lite vagnspult. Men jag tänkte att jag skulle använda den här lådan till mina Amazon-grejer. För då kan man lägga lite skruv och bultar och sen så här. Att då har jag den som en station att kunna gå ut och titta i och se vad jag kan plocka. Och det finns säkert skruv som passar här till Amazon med. Det är bara UNC ser jag. Väldigt grovgängat allting. Fast det är mycket spår och
Det är såna här möbeltassar av olika slag och beslag och det är hur mycket som helst där i. Men det var så roligt när han kom med det. Jag vet inte exakt vad allt det här hör till, men det har med möbler att göra i alla fall. Så att jag tänkte att jag skulle greja lite med den. Sen, inte nog med det. Tänkte jag faktiskt att jag skulle orka idag. Jag fick en sån här liten slangvinda här, eller sladdvinda. Sen vill jag att de går ut och fixar te här ute, känner jag. Och så de får göra sen idag, tänkte jag. Så. Jag fick en sån här sladdvinda. Det kan vara rätt så gött. Och det är ingen ström på här nu, för den är där. Så hade jag köpt en sån. Och så sa jag sätta då den där. Och så stoppar jag den där i sen. Då får jag en sån sladdvinda. Så att jag... Det är typ sånt jag kommer orka med lite. Jag tänker inte jag gör något vedlyftigt idag. Och det är ju det när man håller på med el, då som man har respekt. Och jag menar verkligen respekt. Jag har fått erfara ett antal gånger att man får ström i sig och det är inte kul, kan jag säga. Det är inget att rekommendera. Utan helst gå bort och kolla så att alla säkringar är av. Eller slå av en huvudströmbrytare eller någonting så att det absolut inte finns någon ström. Ta hellre en ficklampa och stå och jobba med. För det här är inget att leka med. Jag minns en gång när jag var liten. Min far, han höll på i badrummet. Där vi bodde. Och så skulle han byta sånt här uttag på i badrummet helt enkelt. Så han byta ut ett uttag. Och så sa han det till mig när jag tror jag var 4 eller något sånt där. Så sa han, nu gör du inte den där pojk, sa han. Jag bara, nej, det ska jag inte göra. Och det var precis det jag gjorde. Så det är en liten nackdel. Man ska aldrig säga att man inte ska röra det, utan man ska bara gå därifrån och så stänga dörren och låsa. Lite så. Så då tyckte de väl att det bläktade lite i ljuset när de var på nedervåningen, och då hade jag high life där uppe på övervåningen. Så att det, nej. Tänker för sig jag bara. Så jag tänkte jag skulle pyssla lite med det. Jag jobbar väldigt lugnt och försiktigt idag. Jag tänker inte göra några förhastade slutsatser. Utan jag är lite fortfarande inte riktigt 100. Det är ju inte så konstigt. Kanske. Ja, så att det har varit min vecka. Den har varit väldigt som man säger, jobbig och segt och trött och hängigt och inte riktigt varit den jag brukar vara, kan man säga. Men det är konstigt faktiskt, för jag vet förra året och förra året innan det, då var det alltid det här vid just höstperioden, alltså höstlovet, när det börjar närma sig. Då blir jag jämt dålig. Jag fattar inte varför. Precis som att det ligger något i luften eller att det smäller till då. Man är så pass höga förväntningar när man ska börja jobba igen, och så kör man all in på jobbet och så hemma då. Naturligtvis. Och så, ja, det blir väl som det blir. Så jag ska bara koppla in den här. Men som sagt, nu är det ingen ström på. Utan den hänger där. Så ni vet om det. Så inte jag står där och säger att så här ska ni inte göra. Och så gör jag fel i alla fall. Så. Tänkte att jag skulle sätta dit de här kablarna bara. Lite lugnt och försiktigt. Så. Ja, så det har varit lite intensivt.
har det varit. Det är sånt där som man inte vill att det ska hända, men det gör det. Så att ja, jag tror det kommer bli bra sen när man får bara ihop det här resten. Och sen har jag ju som sagt en 744 som står utanför, men det var ju absolut ingen panik med, så att jag behöver inte känna någon stress alls med den, som tur är. Men det är bara svetsjobb på den. Det känns så rätt så okej faktiskt, men jag ska ta jag tänkte jag tar den så fort min Amazon är lackad här, då kan jag sätta den i händerna på sambosonen där då, Kevin, så förhandla lösa det mesta. Jag kommer bara vara med och titta lite och sådär. Det var en dum kontakt det här. Om jag får vara ärlig. Allting liksom bara är i vägen. Så. Så där. Så flyttar vi över den och så kopplar vi ihop det här då. Brun, blå, grön. Den var brun. Och där har vi blå. Jag minns när man gjorde det här i skolan, vet jag. Vi hade ju något som heter elkunskap i skolan. När vi gick på fordon. Det var lite kul faktiskt. Läraren som man hade då i det, han förstod ganska snabbt att det här hade man gjort förut. Det här med att koppla kontakter. Så. Sen lägger vi över bygeln, drar in kabel lite, trycker ihop det. Det är snart klart. Ihop, så. Och i. Nej, jag kände bara att jag ville röra på mig lite grann i alla fall. Det här är ju rätt så normalt. Man kan göra någonting, man kan stå upp lite. Nu har jag legat i 5 dagar eller något sånt där, känns det som. Så, och sen fjölar vi dit kontakten. Så där. Och skruvar dit den. Så. Sen kan jag dra ut min 5 meter. Kan vi spara på den. Så.
Nu ska den funka alltså. Nu måste vi prova den. Eller hur? Vi måste ju prova den. Se så den funkar. Jag ser om jag har någon liten maskin vi kan koppla i här. Vinkelslipen är lite onödigt att ta kanske. Jag kan ta min gravyrpenna. Den kan jag ta. Ja, den var redan på. Då blir jag till och med rädd. Så då, nu. Det här funkar fint. Perfekt. Har vi fixat det. Sen har jag köpt ett signalhorn också. Men den här ska jag sätta på 70an tänkte jag. Och så tar jag 70ans signalhorn och så sätter på 67an då. Ja, så är det. Nej, det var typ alldeles för mig idag kände jag. Det var mycket snack men det blev en kontaktbytt i alla fall. Det var ju positivt. Sen fick jag lite backspeglar utav en kille också. Med ju röda men det är bättre än ingenting tänkte jag på den här. Jag förstör ju liksom ingenting utan då kan man ju lossa dem sen om man inte vill ha dem. Jag tänkte jag lackar dem svarta sen. Eller så lackar de också i körsbärsrött, jag vet inte. Eller i svart fot kanske med fake krom eller någonting. Jag får se vad det blir. Ja, så är det. Oj oj oj. Jag får ta lite försiktigt idag bara. Så där. Men får önska er i alla fall en riktigt fin och trevlig helg. Nu ska jag faktiskt bara lägga tillbaka mina verktyg jag har använt här nu och så jag faktiskt gå in igen och vila lite. Jag får ta det väldigt piano känner jag. Rätt rökigt men kroppen behöver också vila sig efter en sån här grej som man har varit med om. Det tar på krafterna om man säger så. Det gör det faktiskt. Den här fick jag utan någon följare. Det var jättesnällt utav honom att jag fick den för axeln är helt skev. Så den är kass. Den bara slänga. Jag kommer bara ta bort foten på den. Själva bottendelen här. I och för sig så är den också trasig. Så den vill jag inte använda alls. Så den slänger jag i min järnskrotshink. Så bort med skiten. Så är det. Tack för att du tittade i alla fall på Lille Smek. Och så ni som är nya på kanalen. Ja, glöm inte att prenumerera. Det kommer mer grejer, jag lovar. Kanske inte så mycket just nu. Men jag tänkte att jag bara ge en liten uppdatering på hur jag mår och sådär. Och hur det går med den här bilen. Men vi slänger på en färg på den i alla fall. Och sen lägger vi ut den. Så får vi se. Jag gav massor med chansen till att köpa en jättebra bil. Men hej, det var ingen som tog det. Så att nu lägger jag ut den så blir den dyrare istället. Så det är ju positivt för mig. Negativt för den som köper. Så blir det ibland. Ha det gött så hörs och syns vi. Adjö mina vänner.